Pontus, Pontus, din! Pontus, kom! Isak, Pontus!
Hitta mig på foten!
Go, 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 go
Hela tiden! Håll i, växla brett, högt och brett! Alla in i jobb!
Come on!
Ni vill ha boll! Upp den på domaren!
Nej, du skojar nu! Nej, det stämmer inte. Ja, det kanske är på, på! Det skulle vara kul om någon får... Bra där, hungrig elva! Bra, bra! Mike har ju lyckats förut. Jag har inte varit på det målet. Jag har inte varit på det målet. Två på en kast än igår. Jag får sign Mike då. Och sen är den bästa skuldare. Vad det flippar jag till? Vad är det som är så spelar med? Ja, jag ser det. Nej, jag bara för dummarna. Nej, jag för dummarna. Bra boll, Mark! Det var han och Giro. Bra boll, Mark! Bra boll, Mark! Bra boll, Mark! Bra kom in i plan, kom in i plan! Så ja, fortsätt! Bra! Ja, det är Vilja! Bra! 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 Mycket bra boll, Boga! Nej, det är inte målet. Nej! Nej! Såja! Bra! Nej, det var svårt. Mycket bra, Robin! Nej, det är Ja, vi kan ta halvtid nu. Först på den nu! Bra! Ut med den, ut! Såja! Nu går vi sjuan! Lugga in dig! Eller?
Men du är inte här alltså? Nej, ja. Ja, just det. Nej, det är någon fortfarande. Vad sa du? Nej, inte än. Men jag tror att de är nej, precis. Ja, precis. Nej, precis. Oj, bra, våga! Bra, det är bra! Man ska måla, man har en kyla. Jaha, okej, men det är kört. Inga mål än. Nu är det en hörna här. Nej, de är dåliga. De är så bra för sig. Ja, precis. Ja, där! Okej. Ja, vi hörs. Ja, hej. Vilket snabbt! Det finns ju. Det är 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 ju. Det är